Tjena. Det är så jäkla irriterande. Eller hur? Ursäkta? Alltså när man känner igen någon. Och så kan man liksom inte riktigt placera dem. Jag tycker det är så sjukt jobbigt. Jaha. Pelle. Jag är programledare. Det är säkert därför. Vadå därför? Så du känner igen mig? Jag känner inte igen dig. Eller hur? Nej men tjenare! Tjena. Fan är läget? Kul att se det. Man ser plåtis, vi jobbar ihop. Mm. Jag är inslagsproducent. Det är grejer. Vad händer då? Inget särskilt. Det kommer bli kul att få jobba igen. Jaha, vad är det för jobb? Några så här reseprogram. Det kommer handla om Sverige. Så det kommer typ vara 8 svenska småstäder. Nej, men du skojar. Nej. Men eftersom budgeten inte är så stor så kommer det bara vara jag, typ inslagsproducent och programledare. Så jag ska in och träffa chefen och så får jag veta vilka de två är. Det här kommer bli kul. Allt. Jag förstår inte varför vi ska stå på den här parkeringen och steka. Vi skulle kunna vara på beachen och käka mjukglass. Masse, visst vill du ha mjukglass? Ja. Ja, där ser du. 2-1. Vi skiter i det här nu. Ja, men vi gör den här intervjun nu och sen äter vi mjukglass. Funkar det, Masse? Är det okej? Ja då, låter bra. Toppen. 2-1. Hoppsan. Jag fattar inte ens vitsen. Jag förstår inte varför vi är här. Jag fattar inte. Det kommer bli värdelöst. Du, det här företaget har funnits i 5 generationer. Det är kommunens äldsta företag och det finns inget liknande i hela Sverige. Ja, folk vill se det här. Jag skiter i det. Vi kör. Vart är micken? Framsätet. Men jag lovar er. Jag vet hur de här småstadsmänniskorna fungerar alltså. Och det kommer bli helt värdelöst. Alltså de har bott i den här kåken i 500 år. Fattar du hur tråkigt liv man har då? Vad? Hej. Alltså, Rickard. Lyssna, jag är fan ledsen att det blev så här. Jag är det. Kan vi inte ringa och be om ursäkt då? Vad ska vi göra? Men vi ringer och säger att vi är ledsna liksom. Ja. Mm. Tror ni seriöst att de kommer köpa det? Förlåt, vi är ledsna. Ja, men det kan vara värt ett försök i alla fall. Ja, vad ska vi säga? Ja, men säg vad som helst, ljug ihop något. Alltså, säg att jag har Tourettes eller... Tourettes? Ja, men du vet. Det kommer ju aldrig funka. Om du gör det, så lovar jag att jag tar med den här jävla t-shirten. Jag byter t-shirt. Där har du den där t-shirten. Ja, jag byter. Om du ringer. Alltså faktum är att vi är här för att göra ett avsnitt. Mm. Och hittills har vi filmat, vad har vi filmat? Du har filmat massor, men vi kan inte använda det. Vi måste ju göra något. Vi kan väl intervjua de där idioterna lika gärna som vi hittat 2 nya. Och du lovar att följa manus? Jag lovar. Och jag och kommer den här. Och tystenskap. Ja, jag gör det. Om du kan ta till det här nu så slutar jag. Det kommer inte hända. På riktigt. Inte en chans. Och du, fråga om dottern är singel också. Är det förresten? Det är roligt att göra själv. Nej, nu skiter vi där. Det här måste väl vara torget, va? Ja, det rullar. Ursäkta. Har du manuset? Ja, du har ju den. Vi improviserar, det blir ändå bättre. Ja, kör på. Ser du tjejen där i rött? Ja. Får en chans på dig? Ja. Han sa ja. Kör.
Och så lever de lyckliga i alla sina dagar i Härnösand. Det här är förvisso inte den riktiga domkyrkan som har tänkt, men faktum är att den ligger i Åsele. Varför skulle den ligga i Åsele? Ja, det är lite roligt nästan. Det bor alltså 1000 personer i Åsele, men kyrkan rymmer 2000. Hörru Pelle, alltså jag känner igen det här. Vad fan säger du? Det här med domkyrkan. Jag känner igen det. Alltså det jag tror det stämmer. Ja, och? Vad menar du? Att han har rätt. Alltså vet du vart vi kör eller kör du bara nu? Jag vet inte. Nej, det känns lite så faktiskt. Masse, tänk på att vi är i Norrland nu. Alltså folk här är beväpnade. De skjuter först och frågar sen. Alltså jag vet inte om jag tycker det här är skitkul, men jag ska vara helt ärlig. Jag tror inte att det här är Härnösands domkyrka. Jag vet. Men vad fan? Tror du att den är riktig? Den känns riktig. Men du kan inte ta i den. Det blir ju fan fingeravtryck på den. Men du måste ju lämna den till polisstationen. Jag tror att de har en polisstation i den här stan. Ge den till mig, jag torkar av den. Kom. Vad är det med dig? Det kan ju komma ett litet barn och skjuta dig. Oh. Stanna bilen. Om jag ska vara helt ärlig så vet jag inte om det blir någon inspelning imorgon. Så att jag kommer jobba resten av kvällen. Och säkert hela natten också. Hur gick det med de 10 frågorna? Bra. Jag tror vi fick riktigt bra material faktiskt. Bra. Sken solen? Mm. Verkligen. Det var riktigt soligt faktiskt. Inga andra missar den? Jag flyttar på. Då så. Ja, men då får ni resten av kvällen och göra vad ni vill. Men jag vill att ni är hemma till klockan 12. Ja, och vi ses till frukost imorgon klockan 8. Prick. Får man ju på ner? Men Pelle. Om jag inte blir klar med det här så blir det ingen inspelning imorgon. Men en öl, alltså ta med den hem, svep den, gör vad du vill. Vi bjuder. Kom igen. Vickan, vickan. Vickan, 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 vickan. Fan vad tråkig hon är. Hon har bergs aldrig varit full i hela sitt liv. Det är klart hon har. Jag tror inte det. Ja, men jag tror hon har vickan. Säkert dragit en lina någon gång på någon fest. Men jag tror aldrig hon har druckit. Men vickan festar. Inte såna spytt hon efter. Nej. Jag drar och pissar. Jag vet inte. Ursäkta, kan du flytta din stol lite ner? Det här var ju sista dagen på eftermiddagen. Ursäkta! Jag vet inte riktigt hur det här funkar, men är det okej om jag dricker upp min öl när vi drar? För att jag har haft en rätt jobb idag. Kommer ni skjuta mig här eller ska vi åka ut i skogen eller vad? Jag kan inte de här kriminella koderna så där skitbra. Men kom och sätt dig här så berättar jag. Men sätt dig. Jobbar du på ett annat bolag eller? Bolag? Nej, jag kommer från Sveriges Television. Men din polare, han hade ett vapen. Nej, han hade hittat det där vapnet i ett av kråkslotten i skogen. Anton, det måste vara ditt vapen. Du tappade i kyrkan.
Okej, kolla. Här. Det är från senaste eventet. Tanta Hill. Har du hört talas om det någon gång? You think you can beat me in my army? Love to see you try. Det här är inte på riktigt, eller? Nej, det är inte på riktigt. Det är soft. Vi är störst i världen på det här. Jänkarna är helt galna där. Galna i Elin speciellt. Hon som har hittat på det här. Så vi trodde ni var från liksom, det amerikanska eventbolaget som var där uppe och snoka. Det är inte första gången ni med där snokar. Det låter helt sjukt. Kom då. Alltså jag brukar inte bryta mot tjejer så. Brukar ni träna på det här eller? Okej, kom igen då. Ska vi räkna in eller har du börjat? Jag väntar på att du ska börja. Jag väntar på att du. Kom igen då. Yes! Härnösand, Stockholm 1-0! Grattis Härnösand! Skål! Om det. Jo, alltså det är jättekul. Paradokösten till exempel låter riktigt svängigt. Men hur blir det med familjekänslan egentligen? Familjekänslan? Ja, alltså den här mysiga känslan som är så typisk för småstäder. Hur får vi med den? Jag vet inte. Nej, okej. Får man kanske komma med ett litet förslag? Eller? Här är vår lokal där vi har utrustningen. Vad är det för utrustning? Skor, kläder, vapen, rånarluvor. Rånarluvor? Och vapen? Ja. Det är bra. Det här är Murberget och som ni ser här så är det friluftsmuseum och där borta har vi länsmuseet. Ja, tyskarna gillar det här. Tyskare? Ja. Fan, det här går ju inte. Nej. Här bakom ser ni det nya säkerhetsfängelset som byggs och det är Härnösands nya profil, kriminalvård. Masse, får du med muren? Det är grymt.
den öppnade. Mitt är helt kraschat. Ja, och nu är det ju fint. Ja, verkligen. Ja, det är skitschysst att du gör det här. Tycker det är kul. Det är lätt att man blir hemmablind. Jag har ju bott här hela livet. Du har aldrig varit därifrån? Kom. Det här är min absoluta favoritplats. Jag älskar att man kan se hela vägen runt. Där borta någonstans ligger Finland. Och sen börjar världen. Jag bangar inte. Nej, okej. Först ni då? Först ni. Först ni. Bara knulla i mun. Gott nog jävligt. Ja, vilket kalas det blev. Här har ni det bra. Jag säger det. Den här stan har fan allt. Den har fan allt. Den har fan inte allt. Vadå? Vad är den inte har? Liksom? Jag menar, jag är inte så jäkla impad av Stockholm heller, kan jag säga. Jag bodde där i typ ett år för ett tag sedan. Jag träffade typ ingen. Hur länge bodde du där? Ja, men ett år typ. Men ett år? Du måste ju bo där typ tre minst för att du ska komma in i det. Lära känna stan, ställena, folket. Vad fan, alltså, folk flyttar till Stockholm för att börja om. Jag vill inte fan börja om. Jag har alla mina gamla polare bor kvar liksom. Jag har en villa med havsutsikt som kostar en tiondel av din muggiga jävla etta i stora huvudstaden Stockholm kostar liksom. Du är klar liksom. Så jag är jävligt nöjd med mitt liv. Färdig så. Är du nöjd med ditt? Har du tatuerat Härnösand Forever i svanken eller? Du, jag kan tatuera Härnösand Forever på kuken. Skål. Ska du till Los Angeles? Nej, det ska jag inte. Jo, men... Vadå? Nej, men... Alltså... Du vet det amerikanska bolaget som vi pratade om? Ja. Alltså, de har erbjudit mig... ett år att vara där och bygga upp deras verksamhet och... jag får fast lön och... Grattis. Fy fan, vad bra! Har du inte berättat det för dem? Nej, det har jag inte. När ska du åka? Månadsskiftet. Nu? Alltså Elin, du... Du måste ju berätta, du måste ju få lite tid på sig. När hade du tänkt berätta då? Jag vet inte. Save tonight.
ska jag prata lite. Vad heter det? Elin? Jag tänkte bara säga så här. Jag kommer ihåg första gången som du berättade för mig om din idé med Hernta Hill. Och du var jävligt full! Och jag var förmodligen ännu fullare. Men alltså, jag kommer ihåg att jag tänkte så här. Det där går ju inte att göra. Men sen är det så här med dig. Det är så här med henne. Att hon är en sån här människa som bara får saker gjorda liksom. Så det bara händer grejer och bara kan göra, hon, du kan göra vad fan som helst. Och det är så jävla coolt. Och liksom bara få vara med på det tåget liksom. Så att jag vill bara säga så här, skål för bästa året med Hernta Hill hittills. Och skål för dig, Elin. Skål! Skål! Men alltså, vore det inte ganska coolt om ni provade att göra det här utomlands ändå? Alltså, vad fan tjatar du om det där för? Vi är trivsbror i Härnösand har vi ju sagt. Vad fan har du svårt att fatta du eller? Nej, alltså det är inget fel, men... Men ni borde i alla fall prova. Du har ju snackat skitmycket om att jänkarna vill göra det här liksom. Vad fan är det han pratar om? Elin! Har du fått ett erbjudande här? Ja, men kom igen. Men fan, håll käften då! Pratar jag med dig eller? Elin! Har du fått ett erbjudande eller? Ja, det har jag. Du har det? Jaha, grattis så jävla mycket. När har du tänkt berätta det här då? Jag vet. Nej, du vet, du hade fan inte tänkt berätta det, eller hur? Tänker du ta det eller? Jag vet inte. Vad då vet inte? Det gör du ju visst, du vet ju visst, jag ser det ju! Lugna fan, ner dig för fan! Du är så jävla mycket en idiot! Du är en jävla idiot! Vad fan garvar du åt? Ska lycka till liksom. Men jag ska inte åka, John. Jag sa ju till dig att jag inte skulle åka. Det är klart du ska åka för fan. Men var är Pelle någonstans? Pelle! Klar att åka? Så pass. Var ska vi nu då? Det är bara att köra. Jag har knappat in allt. Bra. Pelle, hur gick det? Ja då? Med Elin. Vem fan är Elin? Nu skiter vi i det här. Spänn fast det så kör vi.
Är du med? Yes. Kära Svea, tack för alla dina brev. Jag har precis påbörjat en resa och det skulle kännas så himla bra om du ville göra mig sällskap på den. Nu kommer du säkert skratta, för det låter som ett dåligt skämt och sådana älskar ju du. Men hela sommaren kommer jag åka runt och besöka svenska småstäder. Det kommer bli en lång sommar. Det finns så himla mycket mer jag vill berätta. Men vykortet håller på att ta slut nu, så det får räcka så här för nu. Jag tänker på dig, Svea. Jag hoppas att du har det bra. Hälsningar, Pelle. Sand Stockholm ett. Och hur är det då? Känns det bra? Nu gör det. Bra. Är du singel förresten? Tack.